434. Vi har A där. Skriv om 6. Upphöjt till 200. Med exponenten 100. Så har vi. Kan vi skriva så här. 6 upphöjt till 2 multiplicerar med 100. Och då kommer 100 redan där. Så har vi. Det finns en lag som säger så här. Jag kanske kan skriva på andra hållet. A upphöjt till x upphöjt till y är lika med A upphöjt till xy. Nu är vi här. Vi är där nu. Så kan vi ha 6 upphöjt till 2 upphöjt till 100. Så har vi 36 upphöjt till 100. B. Skriv om 2 upphöjt till 500 med exponenten 100 fortfarande. Så har vi 2 upphöjt till 5 multiplicerar med 100. Så har vi 2 upphöjt till 5 upphöjt till 100. Och 2 upphöjt till 5 är 2, 4, 8, 16, 32. Så 32 upphöjt till 100. C. Vilka tal är störst? 6 upphöjt till 200 eller 2 upphöjt till 500? Då har vi 6 upphöjt till 200 och vi har här 2 upphöjt till 500. Som du ser här nu, 6 upphöjt till 200 kan skriva på det här sättet. Och 2 upphöjt till 500 kan skriva på det här sättet. Och 36 som bas är större än 32. Så det måste vara den här. 6 upphöjt till 200 är större än 2 upphöjt till 500.